Ja, nyss hemkommit från Södertälje matchen. Det känns ju galet skönt med en seger äntligen. Jag tycker att det var också kul att se Oskar Sten och Molinder ta lite rakare väg mot mål och vara lite hetare på kassen. Det känns som att det finns mer att ta av där. Sten oturlig igen. Hemma senast mot Timrå så var det han som missade någon mottagning med handsken, så att Timrå fick jag 2-1. Och idag så lyckas han lobba en puck i ribban och ner på mållinjen på öppet mål. Och det säger ju lite om hur det går för honom just nu. Det är ju verkligen marginalen åt fel håll. Så jag vet inte hur man ska få igång han, för det känns som det finns ändå, ja, det finns potential där, men ja, han får ju inte ut sitt kunnande helt enkelt. Sitt hockeykunnande. Och det är synd, för det finns ju intentioner hela tiden tycker jag. Sen det här med Molinder, alltså fortsätter han bara gå på mål och verkligen vara aggressiv, så tror jag att han kan bli bättre också. Och där också, det finns små tecken som tyder på att han håller på att blomma ut lite grann. Och ta åt sig och pröva lite nya grejer som jag tror kan vara bra för honom. SSK var väl ganska bleka. De hade väl ganska många skott i stolparna och ribban eller vad det var där. Men ja, inte jättekreativ och sådär tycker jag inte. Så får man ju tacka SSKs backar där på åtminstone två av målen. Även om vi är där i forecheckingen så är det ju backmisstag som bjuder på våra mål. Men vi gör dem och det är det som är det viktiga. Kul för Josh Green också att han fick två mål tycker jag. Svedberg bra mål. Han lär väl få fortsätta nu då. Och vad de håller på med Roman Malek, det vet jag verkligen inte längre. Så. Men jag tycker inte det är bra när man håller på att hatta så här mycket med vem som ska stå och inte. Det finns ju inte mycket till trygghet i det där, men det vet väl tränarna bättre än mig förmodligen. Skönt med 3 poäng i alla fall.